Hej allihopa, det var Susanne här och det här är då en ny hålvideo. Den blir extremt kort för att jag handlade mycket mindre idag än vad jag gjorde igår. Men jag är bara glad att jag kan shoppa faktiskt, så att jag är en sån här tacksam person som tacksam för det jag får, lilla jag får, tacksam för det lilla jag kan handla och såna saker. Jag är som sagt inte jätte... Inte rik kanske jag vill säga, för det är inte så få många som är rika egentligen, men om man säger så här, jag har inte så jättegott om pengar, om man säger så, det låter lite bättre. Eftersom jag då inte jobbar längre, det var väldigt länge sedan jag jobbade, så att det var väldigt länge sedan jag fick lön, om man säger så, så att och jag har levt på massa olika bidrag här under ett antal år. Och då måste man vara lite mer försiktig med hur man spenderar sina pengar. Man måste planera sina köp lite mer och så vidare. Prioritera väldigt noga så att man inte köper saker som bara är strunt. Utan saker som man verkligen kommer att använda. Eller om det är någonting annat man vill ge till någon annan kanske. Så där. Det är ju självklart okej att köpa saker man vill ge i present också ibland. Så länge det liksom inte kostar mer än vad grejerna till en själv gör, om man säger så. Så, men jag var i ganska många affärer, men jag hoppade bara i två affärer. I de andra affärerna så tittade jag typ och pratade med personalen. Och i vissa affärer lade jag undan lite fler saker som jag ska shoppa senare i veckan. Lite så här planering sådär inför nästa shoppingrunda, om man säger så. Så i de butikerna där jag handlade då, eller hoppade som man säger när man köper saker. Så det var i Flying Tiger och Teknikmagasinet. Jag köpte en grej på varje affär där, kan man säga. På Teknikmagasinet så köpte jag en ny fidget spinner i metall. Jag kommer göra flera separata fidget spinners videos sen. Och den här var på rea, men den rean går ut tyvärr imorgon. Så att jag fick skynda mig för att få tag på den här. Jag ville ha en sån här ett tag. Så att just nu så kostade den då under rean då 65 kronor. I vanliga fall så kostar den 130, så att det är rätt stor skillnad i pris. Jag har säkert råd med den när den kostar 130, men jag vill undvika att köpa det på ordinarie om jag kan köpa det på rea liksom, billigare. Föredrar ju rean då förstås då. Om det är en stor skillnad i pris, som det oftast är när de rear ut produkter. Jag kan inte ens prata nu. Men i alla fall. Och sen på Flying Tiger så köpte jag miniaturspennor. Antingen lägger jag dem i min minisamling eller så kommer jag att använda dem kanske lite grann eller någonting sånt där. Det här kostar bara 5 kronor. Det är ganska rimligt för de där små tycker jag. Flying Tiger där hittar man alltid något roligt. Och användbart för bra pris. Så det var det lilla jag hade att visa nu. Det blev inte så mycket i den här hålvideon, därför jag sa att den skulle bli väldigt kort. Så nästa hålvideo kommer nog förmodligen bli lite längre antagligen. Och det blir väl om några dagar. Så håll utkik efter nya videos. Och se om det här är den sista videon för idag. Eller om jag kanske gör någon till video. Vi får se om jag orkar och har tid. Men i alla fall, annars så ser jag som vanligt som jag gör i slutet av alla videos. Like den här videon. Kommentera nedan vad ni tycker. Och prenumerera jättegärna på min kanal om ni är nya. Annars är det bara att fortsätta titta som vanligt på videos och kommentera. Och tipsa gärna som sagt andra om min kanal så att de vet att den finns och som de vet att det finns videos som jag gör som är intressanta att titta på. Och det är därför jag försöker variera väldigt mycket med vad för sorts videos jag gör så att det inte ska bli tråkigt och tjatigt och såna saker. Det är sånt som folk oftast inte gillar då när det är för mycket av samma kanske. Det är nästan mest Asperger som tycker det är bra faktiskt. Oftast. För de vill gärna att det ska vara likadant och samma och lite sånt där. Men ja,
Det var väl allt jag hade att visa och säga i den här videon. Så vi ses i nästa video. Tack för att ni tittade. Hej då!